Det finns två saker som gör en människa riktigt lycklig. Det ena är irländsk whisky. Ja, det har jag. Ja, och den tycker du är fin. Ja, jag tycker det är vackert ljus över den. Och det andra är? Det andra är fruntimmer. Ja, jag får nog ta och prova whisken då.